Startbenen rullar, klart för start. Lopp 900 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Två Edio öppnar bra. Mitt i banan kommer fem Miss Bubbly. Fem Miss Bubbly tar hand om ledningen. Utifrån kommer även åtta Prince Olimed. I ledningen ur den första svängen nummer fem är Miss Bubbly. Ut i andra spår då, nummer två Edio. Vi har som tredje på innerspår tre Made by Southwind. Invändigt om den där bakom ett Aconitum Rich. Då är det sju Filippa Gertorp som backas ner som sista häst. 500 meter med nummer 5. Miss Bubbly ledningen öppnas på 1:11,7. Bra tempo här in det nionde loppet. Vi har som femte på innerspår nummer 11 Etel Mi. Så först är stjärna spår nummer 8, Prins Olimed. I Dennis Rigg nummer 9, Judge Memphis. Tredje utvändigt för 10, Veravias. Som femte är stjärna spår 6, Shakira Broline. Samtidigt som 5, Miss Bubbly kommer upp till varvet på en 14,1. Som fjärde är stjärna spår hittar vi 12, Golden Kickback. Fältet avslutas invändigt av nummer 4, Photo Finish Rose. Och 7, Filippa Gertorp. Ett utspritt fält när vi strax har dem med 700 meter kvar till mål. I ledningen nummer 5, Miss Bubbly. Som har 2-3 längder ner till 2, Edio. Som tredje häst, nummer 8, Prince. Diskvalificerad nummer 4, Photo Finish Rose, Stefan Söderqvist. Tredje häst, åtta Prins Olimed i par med tre Made by Southwind. 400 meter kvar till mål för 5 Miss Bubbly. Provar i tredje spår gör även nummer 9 Judge Memphis. 5 Miss Bubbly har nu ryggen nummer 2 Edio. Via tredje spår kommer då nummer 9 Judge Memphis. Med det bakom nummer 10 Veravias. 5 Miss Bubbly. Ut till angrepp då nummer 2 Edio. 5 Miss Bubbly, 2 Edio. Kim Eriksson eller André Eklund. 5 Miss Bubbly, 2 Edio. 2 eller 5, 5 eller 2. Det blir knallhårt den sista biten och det är hårt i mål. Resultat lopp 9 och V5 avdelning 4. Det var hårt i mål men segern gick till nummer 5 Miss Bubbly och Kim Eriksson. Före nummer 2 Edio, André Eklund och nummer 9 Judge Memphis Jörgen Sjönnesson. 5-2-9. 5 Miss Bubbly är uppfödd av Jessica Sjöberg, Jenny Sjöberg och Gunilla Ögren.
Det är Jessica och Jenny Sjöberg som äger hästen. Sofia Aronsson, Axvalla, tränar. Segertiden blev det nya rekordet 1.14,9 och i sulken så satt han Kim Eriksson. Ja, Kim Eriksson vinner lopp 9, V4:ans fjärde avdelning här på Åby. En tät slutstrid. Stort grattis, Kim. Tack så mycket. Ja, ledningen var inte så stor i mål som det var värvet från mål. Nej, precis. Hon fick ett ordentligt försprång där när jag fick visa att jag ville ha ledningen då ute i första säng. Och, ja, jag vet inte, det kändes som att det var dumt att ge upp det gratis. Utan då fick de jobba för att komma ikapp istället. Sen höll hon på att ge bort det ändå här strax efter vi passerat husen kvar. För då trodde hon att det var färdigt när hon inte hade någon bredvid sig och tvära till lite grann. Så att, då fick jag säga till henne att vi skulle ett varv till och det är klart, då var det bara att fortsätta sen. Ja, vad tycker du om hästen? Ja, hon är fin. Alltså. Hon har tagit steg i rätt riktning hela tiden. Hon är kvick, inte så förstående än har varit, men det verkar komma. Stort grattis där. Tack så mycket.